Välkomna till dagens fördjupade Nordenscenarier. Jag ska strax ge över ordet åt Risto E.J.Penttilä som är vd för Nordic West Office här i Helsingfors och lite senare också till Tomas Ries som är docent i säkerhetspolitik och strategi och bosatt i Stockholm. De finns båda med på linjen här idag. Innan jag gör det så vill jag bara säga några korta ord om bakgrunden till de här Nordenscenarierna som vi ska diskutera, kanske till och med debattera, kommentera här idag. Det har sin bakgrund i ett gemensamt projekt som vi har gjort tillsammans med 4, eller hur man nu räknar 5 andra nordiska tankesmedjor, nämligen Civita i Oslo, Fores i Stockholm, Institutet för framtidsstudier i Köpenhamn och det utrikespolitiska institutet i Reykjavik. Vi började det här projektet redan på senhösten 2020. Jag och Risto E.J.Penttilä hade ett inledande möte då och den diskussion vi förde var att det skulle handla om Norden, det skulle handla om framtiden för Norden, framförallt efter pandemin och efter presidentvalet i USA som då ju också utspelar sig på senhösten 2020. Det här var vår utgångspunkt och den följde vi under hela 2021 kan man säga i det här samarbetet mellan de olika tankesmedjorna och sen kom kriget i Ukraina. Man kan väl säga så här att kriget i Ukraina har visat också på behovet av scenarier som ett slags mental beredskap, som ett slags mental förberedelse och sånt som man egentligen inte kan förbereda sig på. Vi ska diskutera Norden som sagt här idag, vi ska diskutera lite säkerhetspolitik men det ska handla kanske mera nog om de här våra Nordenscenarier som finns på vår hemsida att ladda ner. Där finns också en antologi som heter 30 röster om Norden som jag själv har redigerat och som innehåller nästan 30 kapitel om olika aspekter på det nordiska. Gå gärna in på Magmas hemsida och läs och begrunda det som står också i antologin. Där finns alltså också de här scenarierna att ladda ner. Vi har ett upplägg idag som går ut på det att Risto E.J.Penttilä ska introducera dessa scenarier på engelska. Vi har kommit överens om att engelska är språket eftersom de är skrivna på engelska. Men sen den efterföljande diskussionen, den efterföljande diskussionen ska gå på svenska, är det tänkt. Det är också tillåtet att använda engelska ifall man vill, men huvudsakligen i alla fall på svenska. Så att med de här orden tänkte jag ge direkt ordet över till Risto E.J.Penttilä. Please, Risto, the floor is yours. Pleasure to be speaking about scenarios with you today. I'd love to do it in Swedish. I always try and use my Swedish whenever I have an opportunity, but indeed today we decided to do it in English to be able to keep with the wording that we have formulated in English and then have the discussion in Swedish. So let's start looking at the scenarios and Jessica, if you can please upload the presentation, then we can get started. So what I'm going to do is speak first about scenarios in general with a few introductory remarks, and then we will take a look at the scenarios themselves and then dive into different themes regarding these scenarios. And then finally, after that, Tomas Ries is going to give a comment, and then we will move into discussion. So why scenarios? It's clear, obvious to everyone that we are now in a new global context. That much is clear. However, it's not at all clear what's going to happen next. And that's, of course, why we want to use scenarios as a tool for systematically to think about the future. Scenarios, as you know, are possible worlds. They are not predictions. They are possible worlds that have their own logic.
they all have their own key actors, and they all have their own storylines. And I will go through those storylines in a moment. One reason for doing these scenarios is that we will not be surprised in the future, that we have created memories of the future by doing scenarios. Then when that scenario materializes, we know what we thought that would be the best course of action. So one reason for doing it is not to get surprised by events. Then why Nordic scenarios? Of course, because we are very dependent on global developments. So the exercise here is really to try and think about Nordic developments in a global context. And when we are talking about these scenarios, we are not talking about this year or next year. We are looking beyond the current war in Ukraine. We are looking beyond one parliamentary term, and normally businesses have their strategies to up to 3 years. We are looking even beyond those strategies that have been formulated over the past year or so. So 3 to 8 years, the end of this decade, is the timeline for these scenarios. Scenario matrix describes the logic of the scenarios, and what we have here is x-axis where we have on the left-hand side a government-driven world, and on the right-hand side a market-driven world, and y-axis is globalization if we go to the top side of the scenario matrix, and when we come to the bottom half of the scenario matrix, it's deglobalization. And when we put this into the Nordic context, then we have Nordic integration in the upper half of the picture, and we have Nordic fragmentation on the lower half of the picture. And on the left-hand side, this Nordic integration is driven by governments, or in the right upper-hand corner, Nordic integration is driven by market forces. And the same goes for Nordic fragmentation. So that's the logic behind the scenarios that we will be now looking at. And in the left upper-hand corner, we have a government-driven world where we see Nordic integration, and we've given this world the name of the United Nordics. Now, the next corner, upper right-hand corner, it's a business-driven, market-driven world where there is a lot of integration, but the key actors here are businesses, NGOs, non-governmental organizations. Now, on the lower left-hand corner, we have separate ways, and that means a lot of fragmentation that is government-driven, governments turning inwards, not cooperating with each other at all. Sort of the type of situation that we saw during the pandemic. This is very much a continuation of the pandemic type of isolationist tendencies that we saw. And then we have a scenario called Network North, where you have networks of like-minded people, digital platforms playing a key role, where actually cities and networks are more important than the European Union or nation states or indeed Nordic cooperation. So very different worlds that we created together during this process. Now, regarding storylines, what happened in the United Nordics, what happened was the pandemic and the war together were a wake-up call for stronger Nordic cooperation. And as a result of the war in Ukraine, the Nordic governments wanted to have a bigger role and a stronger role within both the European Union and NATO. In Northern Stars, the pandemic was followed by a boom. This is really a boom scenario where businesses are doing really well. Doesn't sound very likely at the moment, but it is a scenario that is still possible.
And when we think about these scenarios, whether they are the key issue when we are creating them is whether they are plausible, whether they are something that can happen in the future. And this is a plausible scenario in the sense that after the war, there will be a boom and Nordic tech and retail companies will be doing very well around the world. Separate ways, as I mentioned, is sort of a scenario where the pandemic mode of operandi was kept alive. And this is where we see a lot of nationalism and populist parties are not only strong, but take power in all Nordic countries. And of course, when we say so, it doesn't mean that the current populist parties necessarily are in power, but those parties who are in power are both nationalistic and populistic. So it can be a transformation of the parties as well as a populist party gaining power. Network North, there's not very much Nordic cooperation, but there's a lot of cross-border regional cooperation. There's a lot of digital cooperation. There are networks of like-minded people, as I mentioned earlier. So those are the storylines for the 4 scenarios, and let's then look at what they would mean in terms of the economic growth for the Nordic region. And we've done, of course, calculations for each of the Nordic countries, but this is an aggregate. So basically, you see that Northern Stars is the scenario, the market-driven scenario is the one where we would have the strongest growth over the next 3 to 8 years. And then followed by Network North, which is sort of, again, a market-driven scenario. When we then come to the third scenario, that's United Nordics, and you still have very robust growth, but that's the reason why the growth is not as high as in the 2 other scenarios is that there's lots of regulation here, and many aspects of the regulation are fully supported by the populations because it's green regulation. Nevertheless, it eats away some of the growth that would otherwise be happening. Separate ways, no surprise there. That's the worst scenario in terms of growth for the Nordic countries. Now, let's then look at each of the scenarios a bit more closely before we move into the next presentation, but I'll take a moment to walk you through each of these scenarios in some more details. Let's start with United Nordics. This is sort of the scenario where we have strong governments, but also globalization and Nordic cooperation. And here the logic is very much logic of great power rivalry between democracies and autocracies. But at the same time, it's a logic of Western cooperation. But there's a very substantial role in this scenario in green regulation and very much sort of European Commission-driven industrial policies. So that's sort of the logic of the scenario. And in terms of the global economy, there's reduced long-term growth because there's more emphasis on resilient societies and the green transition than on economic growth. But as I mentioned, this is still, in terms of growth, a good scenario. In terms of the economic growth, we cooperated with Danske Bank, and we came to the conclusion that this is very much the baseline scenario for the next 3 to 8 years. If one had to pick one, the most likely one, it probably would be here. So inflation is moderate, but certainly higher than it has been up to now. Interest rates are healthy.
that sort of thing. Employment, yes, the green transition causes unemployment in traditional industries, but it's of course made up to some extent by new employment in green industries. So very much the baseline scenario of the United Nordics for economic growth. Regarding the European Union, we see sort of federalism with strong regional groupings. So not just sort of Brussels-driven federalism, but it's spiced by regional groupings where the Nordics play a role here. The eastern member states have a separate sort of role, and then the southern states have their own club, that sort of thing. But still, the movement is towards integration. And in terms of security policy, Finland and Sweden in this scenario join NATO. Sustainability is high on the agenda, both in terms of the European Union and the Nordics, and in terms of the Nordic green transition, the government support decarbonization in all sectors, and for example, battery industry is a major possibility in this scenario. Sort of, I would call this a scenario where we would have green industrial policy in the Nordics, but also in the European Union. Nordic society would look very similar to what it is already. The 5 countries and the 3 autonomous regions. There would not be a huge step towards including the Baltic states in the family of the Nordics. Yes, there would be the 5+3 and that sort of things, but it would be very much the continuation of the old Nordic cooperation and the continuation of the Nordic model with one crucial difference, and that is that in this scenario, the Nordic model would be sort of 2.0, a green welfare state. Consumer values, environmental and social issues would be very important. So that was really sort of the baseline scenario, so that if one would have to pick one, that might be sort of something that people easily think about, maybe that would be the one. But let's move to Northern Stars. This is the market-driven scenario where businesses are more important as actors than governments. This is a return to great power cooperation, green globalization, multilateralism light, meaning that the traditional UN institutions or NATO types of institutions are not so important. Rather, we see the G7, the G20, the Quad playing a role. So in terms of economic growth, healthy recovery and growth, investors demand green growth. Here are the economic indicators. As you can see, both inflation and interest rates are quite a bit higher than in the first scenario. In terms of employment, we would be facing a war for talent. European Union concentrates on economic integration and the single market. This is sort of going back to the 1990s. In terms of security policy, since security issues are not so high on the agenda in this scenario, there would be less emphasis on NATO and more emphasis on regional cooperation in terms of defense cooperation. Green transition driven by the private sector, renewables, offshore wind, hydrogen valleys, that sort of thing. Nordic society, now you may be surprised that we've included in an independent Scotland and an independent Åland as members of the Nordic family. But the logic here is quite simple. The more globalization you have, the less costly it is to become independent, because you will have
regional monetary systems, you will have digital currencies, you don't have to put up your own central bank, you don't have to put up your national defense forces, because this is not a scenario where security threats are high on the agenda. So logically, if there were a scenario where Scotland and Åland would become independent, that would be the scenario. So in terms of the Nordic model, we would see capitalism with the Nordic face, sort of the IKEA type of Nordic model. I think that's what it is called, do-it-yourself type of Nordic model, more than the traditional one. And then let's dive into separate ways. And and now the first two that we went through were sort of the two scenarios where globalization is going forward, where Nordic integration is going forward. Now we enter the two scenarios where deglobalization is the way forward. And separate ways is the one where we enter a government-driven world that is a deglobalized world with a lot of fragmentation. And the logic is that of nationalism and self-reliance, and instead of climate policies, we see climate change adaptation. There's slow growth, protectionism. It's not a nice place to be in. Now, you can look at the economic indicators here and see that indeed this is a place where we last were in the perhaps 1970s. Stagflation, i.e. low growth, high inflation is the order of the day. Unemployment is increasing. Trade wars, geopolitical tensions, not a very pretty picture. European Union, the European Union breaks down in this scenario. The logic is that we have a crisis, energy transition goes badly in Germany, in Italy, and in the rest of Europe. Inflation goes up, there's populism, there's very low growth, and at the same time high inflation, and the euro cannot stand these pressures, and both the euro and de facto the European Union breaks down. And in terms of security policy, we very much go back to national defense. Sustainability, you would say, what sort of green transition are we talking about? Well, there would be probably no green transition at all, because fossil fuels would rule. And I think that in this scenario, people would say, well, hydrogen was yet another false start. In terms of the Nordic green transition, biomass would probably be the favorite renewable resource, and anything having to do with the bioeconomy would play a very big role in this scenario. Nordic society, well, this is the scenario that's called separate ways. So the Nordic family would no longer exist. Everyone would go their separate ways. No Nordic family. We would, in terms of the Nordic model, 5 different models. Some of them would be poor, some of them would be rich. This scenario, incidentally, is one where when we look at the economic forecast or the economic indicators for this scenario, this is perhaps the one where Finland would be doing the worst in terms in relation to its Nordic neighbors, even though that seemed to be the story in all of the scenarios, that Finland was doing slightly less well than the other Nordic countries, even in the good scenarios. So, yes, in order to not to stop with the most depressing scenario, let's go
to Network North now. And this scenario, I think, is perhaps intellectually the most fun scenario because it's a combination of things. It's a combination of fierce market logic, but at the same time you have networks of like-minded people. People find other people that they want to work with. There are new business models. This is a very creative scenario, but it's a scenario where you also have lots of creative destruction. So a market-driven scenario, but one where we would not have a lot of cooperation politically. In terms of global economy, yes, there would be a very quick recovery, but the trajectories of different regions, not only different countries, but different regions and cities would be very different indeed. And macroeconomic environment, yes, high growth, but also winners and losers. Inflation, the logic there would be healthy inflation. As we know, central banks would like it to be somewhere there. The logic why it would be reasonably low is that we would have so much global competition that would lead to relatively low inflation. And in this scenario, the central banks would maintain a light touch monetary policy, so the interest rates would continue to be quite low. In terms of employment, this would be a scenario where those who have the talents would have great opportunities, but there would be pockets of unemployment as well. So somewhat uneven Nordic development would happen in this scenario. Some regions would do really well, some cities would do really well, but then there would be losers as well. Now, in terms of the European Union, the European Union would still be there, but it would be a loose network of member states. Cities and regions would be more important than nation states or the EU. So this scenario is sort of a scenario where the European Union is a platform for different kinds of actors, be there citizens, businesses, NGOs, civil society, other actors, rather than a political force driving development. In terms of security policy, we would be seeing new groupings of like-minded countries. For example, it's in this scenario, it might very well be that Finland and Sweden would cooperate very closely with the UK and the United States. It might be that the Baltics would be part of that. It might also be in this scenario that the Baltics would be drawing closer to the Germans. So this is a very sort of loose network type of fluid world type of scenario. And in terms of sustainability, starting with the global picture, just to take a step backwards, this is a scenario where we would see probably the Western countries maintaining quite a strong emphasis on sustainability, whereas India, perhaps China, some other countries would very much be looking at how to emphasize economic growth over sustainability. And the same sort of thing would be happening to a smaller scale also within Europe and the Nordic region. Some companies would take it sustainability and the green transition seriously. Others
would not pay much attention to the green transition at all. So here's a sort of a summary of what I have discussed. So the upper left-hand corner, we have a world where we would have democracies and autocracies battling it out. Very much a world where we would see a strong, unified Western alliance or family of democracies come together. In the right upper hand corner, we would see green capitalism, or as I put it in the Nordic context, capitalism with the Nordic face. In the lower left-hand corner, a world of geopolitical conflicts, where not only the shadow of the long shadow of the pandemic, but the long shadow of the war in Ukraine would be really defining this scenario. Would be a scenario where the new abnormal would continue, where we would never go back to the way things were before the double crisis. And then finally, we have the scenario where networks and platforms are more important than nation states, the European Union, or indeed international institutions. So I believe that concludes my presentation, and happy to give it over to you, back to you, Nils-Erik. Hope that clarified some of our thinking concerning the scenarios that we all worked together and created over the course of 8 months or so. Thanks very much. Tack så mycket, Risto, för det här elokventa presentationen av våra Nordenscenarier. Nu ska jag ganska omedelbart ge över till Tomas Ries, som jag ser att finns där på länken. Välkommen, Tomas. Hej, och tack så mycket för inbjudan att delta här och ta del av er studie som är verkligen intressant. Trevlig. Va? Jag tänkte just fråga dig, vilken är din spontana reaktion på det som Risto säger här just nu idag? Den första reaktionen jag hade var att den här sortens studie behövs. Sen har jag några kommentarer som man kan ta den vidare med. Precis. Men att jag kan säga åt er andra som sitter med här och lyssnar idag att ni kan också delta i diskussionen genom chatten som syns till höger på er hemsida eller på er sida. Och där kan man skriva in frågor och kommentarer till det som sägs, och det finns inga onödiga frågor, det finns inga onödiga kommentarer, utan man kan känna sig fri att skriva vad som helst. Jag har bett Tomas att säga några allmänna ord om scenarier, deras funktion och framtidsstrategier i största allmänhet. Så nu ger jag ordet över till Tomas, varsågod. Jo, tack så mycket. Och som sagt så det var ett nöje att läsa den här studien. Och den är välgjord, den är mycket klar och tydlig, och samtidigt är den fördummar inte, utan den är intelligent gjord, så att den är bra gjord. Och det andra är att den behövs väldigt mycket just nu. För att vi lever nu, det borde vara uppenbart nu, i tider som är mycket turbulenta. Och inte bara tillfälligt turbulenta, men världen genomlever nu en mycket, mycket djup historisk förvandling. Lite som Alvin Toffler skrev sen för 42 år sedan, skrev han sin bok The Third Wave, den tredje vågen. Och det som man då tittar på, mycket av det håller på att hända nu. Och det är alltså en mycket djup global omvandling. Och sådana här perioder brukar bli ganska turbulenta och svåra. Så att det här är den sortens studier som vi behöver. Och det andra sen är att fokus på Norden behövs också. För att om det går så som det ser ut nu, som trenderna tyder på, att vi går mot en mycket svårare och mer turbulent värld, då kommer det att vara en stor fördel om vi i Norden här kommer att ha säkrat att vi åtminstone inte grälar med varandra, eller i bästa fall att vi kan samarbeta mer. Så
Nordiska fokus är viktig. Min reaktion på den här studien var för det första att den behövs. Det här, den som Risto Penttilä inledde med, så vi måste nu i den här världen måste vi börja tänka på alternativa framtidsscenarier. Och den här gör en ju medveten om dem. Så det här behövs. Det som man kunde göra är bygga vidare på den här studien och titta lite på vad är oddsen att de här olika 4 scenarierna blir verklighet. Vilka är de mest sannolika och särskilt också hur kan de påverka varandra. Ett typiskt exempel är att om vi går mot den här Network North, för mig är det mycket attraktiv framtid, men om det leder till att en större del av befolkningen får sämre levnadsvillkor, så kunde det leda igen på längre sikt till den här separate ways. Om vi börjar få genom demokratiska val att vi får nordiska motsvarigheter till Trump eller till Brexit, sådana beslut. Så det kunde leda till, det ena kan leda till det andra och ur ett policyperspektiv. Och näringslivet måste allt mer också tänka på policykonsekvenser av deras politik, deras linje. Så där måste man också tänka igenom lite att om man väljer en viss slags linje, vad är det för konsekvenser? Men det sista som jag skulle säga att för att titta på oddsen, att vad är mest sannolikt att det utvecklas, så borde man ta den här studien som grund och sen spana lite in i framtiden. Vad är det för trender som vi ser nu globalt och regionalt som kan leda till ett eller annat av de här scenarierna. Och där kan man identifiera nyckeltrender i världen som påverkar vår framtid. Och naturligtvis en trend är aldrig säker, den kan svänga, den kan förändras. Men det kan ge oss en lite bättre bild av vart vi är på väg. Och vilken av de här 4 som är. Och särskilt om det finns någon av de här 4 som vi gillar. Hur vi ska kunna förverkliga den eller hjälpa till att komma åt det hållet. Och det andra med den sortens lite mer raffinerade utveckling av den här studien är att det ska också fördjupa lite våra insikter i drivkrafterna som leder till det här. Men det här är egentligen mina enda kommentarer. Jag tycker det är en utmärkt studie som verkligen behövs och den är mycket, mycket klar och tydlig. Och klarhet och tydlighet är A och O. För det är alldeles för lätt att göra det här obegripligt komplexa. Men då stannar jag där. Tack. Tack så mycket. Du blir kvar på linjen också. Hur är det med Risto? Finns Risto någonstans där i närheten också, så kunde Risto kanske koppla in sig för den fortsatta diskussionen. Bra. Du var inne på det här med, du indikerar Tomas här på något sätt att framtiden beror lite i ganska stor utsträckning på vilken linje man så att säga väljer, vilken av de här strategierna man väljer. Och då är min följdfråga den att i vilken utsträckning kan vi som lever i de nordiska länderna på något sätt själva påverka vår framtid så att det styrs i riktning av någon av dessa 4 alternativa linjer. Vilken det nu sen är kan man ju alltid diskutera, men i vilken utsträckning tycker ni eller tror ni att vi själva kan påverka på något sätt framtiden? Om jag ställer frågan till er båda. Ska jag börja då? Varsågod. Ja, orsaken till att vi började hela den här processen med den här globala bilden var just det att vi måste anpassa oss till vad händer på den globala nivån. Både geopolitik och världsekonomin. Alltså vi kan inte liksom påverka sådana trender. Men som Tomas sa är det på det sättet att när vi har liksom sett vad håller på att hända i världen, då kan vi göra smarta beslut eller dåliga beslut. Och det är kanske vad det handlar om, att man liksom har den här framework och sen kan man börja fundera vad borde vi göra där. Så det är ungefär hur jag skulle reagera till den här frågan. Vad säger du, Tomas?
Jo, jag skulle säga samma sak. Vi kan ta ett konkret exempel. Och det är ju den trenden som vi har sett i Nordamerika och i Västeuropa de senaste egentligen 30 åren. Och det är att en stor del av samhället har fått sämre levnadsvillkor. Det är egentligen medelklassens långsamma nedgång. Och sen följden av det blir ju sen att vi får mera väljare som är missnöjda. Och då börjar de titta mot extrema, de förlorar förtroende för etablerade partier och börjar titta på extrema alternativ. Och då riskerar vi att få beslut eller val som Brexit eller Trump. Och det blir ju spännande att se nu vad som händer i Frankrike om 3 dagar. Där det verkar som Le Pen nu håller lite på att hinna ikapp Macron. Vi får se hur det går. Men att det här är ju en sak där som berör både näringslivet och i största grad då regeringarna. Att hurdan slags ekonomisk och inkomstpolitik ska man försöka ha för att förhindra just att det här separate ways-scenariot uppstår genom att man har fått allt för många medborgare som är missnöjda. Det som vi positiva i Norden som vi har är att vi har inte en så extrem grupp av missnöjda här som i andra delar av Europa. Eller särskilt i USA. Men i alla fall, så det skulle vara ett exempel. Jag vet att man har diskuterat ganska mycket att hur mycket kan och vill och bör näringslivet delta i att försöka liksom bevara och bygga upp medelklassen. Ja, den följande frågan känns ju ganska självklar då. Och det lyder så här att vem har det största ansvaret för vår framtid, utvecklingen i vår framtid? Är det regeringar? Är det näringslivet? Är det den privata sektorn? Är det den offentliga sektorn? Vad har ni för inställning till detta? Ursäkta, jag har några svårigheter med konnexion just nu. Kan du upprepa det? Jag ställde en följdfråga egentligen till det som Tomas just sa och ställde frågan att om vi tänker på framtiden och framtidsscenarier, och jag återkommer lite grann till den fråga som jag ställde här allra först. Är det näringslivet, är det regeringarna, är det den privata sektorn, är det den offentliga sektorn? Vem har den största ansvaret så att säga för skapandet av den framtid som vi kan tänkas se framför oss? Det är naturligtvis så att det måste finnas ett växelspel, det förstår också jag. Men finns det någonting i de här scenarierna som indikerar någonting annat? Ja, alltså, det beror lite på vilka scenarier man tittar på. Logiken i Nordenscenarier är faktiskt att det är företag som har det största ansvar därför de har största makten där också. Så det är lite grann beror på vilka scenarier vi pratar om. Men om man nu lämnar scenarierna för en stund och bara tittar på vad har hänt i världen? Vad är mycket viktigt att se att först det var konsumenter som började liksom vara den ledande fakturen i businessvärlden. Och nu det verkar vara samma sak i utrikespolitik. Att det är liksom väljarna och massorna som fattar beslut först och beslutsfattarna kommer senare. Och det är liksom en mycket intressant trend som är på gång just nu. Och jag funderar om det kan fortsätta. Eller måste man ha lite mer ledarskap i framtiden? Och jag skulle nästan säga att jag skulle kunna tänka mig att vi behöver lite mer ledarskap i framtiden än vad vi har sett nu på sistone. Vilken typ av ledarskap tänker du på då mer specifikt? Vad är det du saknar? Ja, det kan det är att man har en koncept att man försöker att förstå vad håller på att hända och kommunicera det här till väljare och konsumenter. Så lite sådär att hjälpa människor att förstå lite mer vad håller på att hända.
den stil av ledarskap, inte så mycket liksom top down, this is what you have to do, men just det där att jag har sett att företag och regeringar reagerar väldigt mycket till vad folk säger och inte försöker att liksom leda med att förklara vad vi måste åstadkomma och så vidare. Så lite på det linjen. Det är också delvis en kommunikationsfråga, menar du? Det är delvis det, men inte bara det. Alltså om man går till det här förhållandet mellan företag och regeringar. Alltså det var tidigare på det sättet att företag hade realpolitik som den guiding principle. Och regeringar var under de liksom, sista 30 år mycket idealistiska. Och nu det verkar vara att företag har blivit mer idealistiska och vill köra green transition och så vidare. Och nu måste liksom samtidigt regeringarna vara mycket realistiska. Så nu vi är liksom på grund av det här säkerhetspolitiska läget. Så just nu är det en mycket intressant situation att vilka del kommer att vara det mest viktigare som när vi går framåt. Kanske det att det är dags för regeringar att ta lite mer ansvar än tidigare. Det har varit företag i en lång tid, kanske det. Vad säger du, Tomas, i den här diskussionen? Vad är din, what's your take? Jo, det är en fråga här lite om den här gyllene medelvägen. Vi hade, ska vi säga, före covid-pandemin och före Ryssland började här så gick vi väldigt långt i globaliseringen, både ekonomiskt och då tänker jag på just-in-time delivery, globala just-in-time delivery-kedjor. Och där vaknade vi med covid faktiskt. Plötsligt märkte vi att när det kommer, då var det en pandemi men det kan vara mycket annat, då måste man ha en viss grad av självförsörjande förmåga eller några reserver. Även om det är ekonomiskt inte önskvärt, för det blir dyrare och krångligare. Men man måste hitta en viss balans där och nu verkar det som vi är lite på väg tillbaka. Och detsamma kan kanske också hända med våra samhällen. Jag är inte säker på det, men vi gick väldigt långt mot, ska vi säga, det här elitsamhällena där de som var just det som Risto beskrev där, de som är duktiga, utbildade och entreprenörsaktiga i det här Network North. Så de kan klara sig mycket bra. Men då lämnas många andra bakom. Och här är frågan som jag har, att kanske det är oundvikligt att själva strukturen i den ekonomiska värld som vi kommer in är sån helt enkelt. Men det skapar ju stora problem, synnerhet för demokratier sen när de här som inte får dela den stora ekonomiska kakan, så när de blir missnöjda och börjar välja in inkompetenta populister. Så att där också måste vi fundera lite på vad är våra intressen, och särskilt näringslivet kan fundera på det här. Att har de ett nationellt ansvar eller skulle de bara kunna, när det går illa här så kan de bara flytta högkvarteren någon annanstans, så marknad och produktion är rent globalt. Där måste vi lite fundera igenom det här. Jag misstänker att vi kan inte helt lämna tanken om det gamla nationalstaten bakom oss ännu. Precis. Jag tänkte koppla här till en fråga eller till en kommentar som Larry Fink just har levererat till sina tusentals anställda. Larry Fink är grundare av fondförvaltaren BlackRock. Och på tal om dessa försörjningskedjor så säger Larry Fink just nu att världen har kommit till en turning point, till en vändpunkt. Efter 30-40 år av globalisering så ser man nu starka tendenser till att regeringar och företag återlokaliserar så att säga nationellt. Det vill säga man flyttar hem företag, man flyttar hem firmor från till exempel Kina och andra länder. Och ja, det handlar om en renationalisering i stor utsträckning. Och Larry Fink skriver att på grund av coronapandemin och på grund av Rysslands angrepp nya angrepp på Ukraina, this marks a turning point in the world order of geopolitics,
macroeconomic trends and capital markets. Vad säger du, Risto? Står vi alltså inför en vändpunkt nu som kommer också att ha konsekvenser för de nordiska samhällena? En liten fråga så här. Ja, absolut. Jag instämmer helt och hållet. Jag tycker att vi har haft en 30-årsperiod som jag kallar för frihetens tid. Alltså vi hade alltså friheten på det sättet att man hade en ideal av en liberal ekonomisk system med också liberala värderingar som var mycket starka. Och så det var liksom på det sättet frihetens tid. Och sen alltså det började liksom gick sönder redan med 9/11 och sen det här financial crisis och allt sådant. Men nu kan vi konstatera utan tvivel att den här perioden är över, det är förbi. Och nu så är det någonting annat och kanske någon har sagt att den där perioden var vacation from history. Och på ett sätt var det på det sättet att nu är vi tillbaka till mer realpolitiska frågorna. Och ja, så jag instämmer helt och hållet. Hur är det, Tomas? Vill du lägga till någonting där? Nej, bara det att alla tecken, alltså vi håller på här med studier just där vi liksom spanar in i framtiden. Nästan allas tecken är att vi går inte bara mot en ny världsordning, men att övergången till den så kommer att bli mycket turbulent och det kan bli mycket våldsam. På många plan. Med våldsam menar du nya krig? Menar du nya krig i exempelvis också vårt närområde, eller? Nåja, kanske inte så mycket i vårt närområde skulle det då vara särskilt då Ryssland. Jag menar, det kan man inte förbigå att det kan hända också liknande saker här. Det får vi se. Det är väldigt svårt att förutsäga vad som händer. Jag menar, det finns en chans att Putin inte är kvar om 2 månader. Sen kan det komma någon som är värre än han tillbaka eller någon helt annan. Så att det är mycket svårt. Men rent globalt så turbulensen, mera bruk av krig för att främja nationella intressen och också större social oro. Och på många plan. Vi går nu mot en slags global migrationskris där det är ett enormt tryck av folk som vill förflytta sig och komma in i trevligare delar av världen. Men också sen på högre plan, interna oroligheter och så vidare. Och naturligtvis miljöförändringarna kommer att lägga en ännu större stress på de här sociala problemen som vi har nu. När vi får större brist på naturråvaror och när vi får en mer turbulent klimatmiljö, så det kommer nog att skapa och det kommer att drabba oss också här i Norden. Så det drabbar lite oss redan med stigande matpriser och sånt. Men att kommande årtionden så kommer förmodligen de här trenderna att bli värre. Det goda som vi har är att vi har teknologi och vetenskap på vår sida. Vi hittar hela tiden nya, det är ju sen affärsmöjligheter, men vi hittar hela tiden nya och bättre teknologier som belastar miljön mindre och som ger oss bättre lösningar. Men det är lite av en kapplöpning. Det låter ju lite dystert det ni säger med stor turbulens och stora omställningar. Vi får en fråga här i chatten av Stefan Brunov. Han undrar, och här får ni nu lite kanske fantisera, han undrar vad vi ska kalla den nya världsordningen. Vad ska man ge den för namn? Så där preliminärt skriver Brunov här. Men om jag börjar alltså, för mig alltså det här 30-årsperioden var frihetens tid, så nu har det börjat med turbulensens tid, så det är kanske sådär preliminärt. Men jag är helt enig. Ja. Och sen alltså någonting som man diskuterar väldigt mycket är förstås att är det nya kalla kriget, och på sätt och vis är det också, men det är bara en dimension av den här stora bilden som Tomas har beskrivit som mycket liksom unpredictable, så turbulens kanske. Ja. Vad säger du, Tomas?
Jag är helt enig att liksom vi går nu mot liksom den nya världsoordningens tid, turbulent tid. Men den kommer att gå över på ett eller annat sätt, men under förutsebar framtid, jag skulle säga några årtionden framåt, så kommer det förmodligen att bli svårare och mer turbulent. Carl Bildt, Sveriges tidigare statsminister, utrikesminister etc. har talat om den nya farans tid. Vi lever i den nya farans tid. Jag vet inte om det är roligt att sätta det som namn på en ny tidsera, men det finns många alternativ här. Men om vi ska återgå lite till scenarierna och sen kanske återkomma till globaliseringsfrågor i slutet igen. Risto, du sa här när du kommenterade de här Nordenscenarierna att det går sämst för Finland i alla scenarier. Ungefär så uttryckte du det. Vad är det som är på gång? Varför är det så? Ja, alltså det är inte någonting som jag har kommit upp med, men vi hade många ekonomister med, och det här beror på två saker. En är det att vår demografi är mycket dålig. Och den andra är att vår industri är mycket, är inte brett, alltså är inte mångfald, det är liksom mycket, det finns bara några branscher som är viktiga. Så om man jämför Finland med Sverige eller Danmark, då är det helt klart att de har en bättre industristruktur också, bredare struktur än Finland, och sen det här demografin, och sen varför är vi inte bättre än Norge? Det är därför att de har olja och gas och allt sådant, och som vi ser även när det finns en sån situation som nu har de i Norge det ganska bra, så de kommer att ha det bra i alla fall. Men två saker, det här demografin och industristruktur. Ja, nu försvann du lite, du kanske kan korrigera din jag vet inte, men Tomas, vad säger du? Du som tittar på Finland, du som tittar på Finland från Sverige, en bit utanför Stockholm sitter du. Hur ser du på Finland och den finska problematiken i enlighet med det som Risto sa, och Sverige för den delen? Jo, det är intressant. Alltså jag har ju i 40 år så har jag genom samarbetat med svenskar och trodde att jag kände landet ganska bra. Men det var först när jag flyttade hit för 15 år sedan som jag började inse hur annorlunda det är. Och det finns en intressant kontrast. Sverige har ju tagit in mycket invandrare. Och det kan man titta på och säga att det finns problem. Och nu, särskilt de senaste dagarna, har det varit allvarliga problem. Men de är väldigt geografiskt begränsade till vissa så kallade utsatta områden. Men samtidigt när jag tittar på det Sverige som jag ser, liksom Stockholm och så vidare, så det kryllar då av invandrare där som är framgångsrika. Och de bidrar till en slags social och ekonomisk näringslivsvitalitet. Det är en väldig vitalitet här, på gott och ont. Medan när jag tittar på Finland, så där Finland är mycket stabilare. Och man har inte samma sociala problem med invandrare, det finns så få i alla fall. Men man har inte det, men man har ett mycket stabilt och egentligen för mig mycket trevligt samhälle, det är mycket stabilt. Men den har inte samma just den här globala dynamism som finns här. Så det är lite pro ett kontra, och det är ungefär, jag ser det lite som Risto säger, att här så har det utvecklats en mycket bredare och mycket djärvare ekonomisk och entreprenörsmiljö. Medan i Finland så är det mera försiktigt. Det som man gör i Finland sen igen är väldigt bra. Hög kvalitet och väldigt duktigt och bra. Men det finns inte samma äventyrsanda som det finns här. Och det har faktiskt lett till att svenskarna, de är väldigt... Och sen finns det två Sverige. Alltså näringslivs-Sverige är oerhört duktigt, skulle jag säga. Men den offentliga sektorn igen i Sverige är nästan en katastrof. De lever ju på näringslivet, alla länder lever på det, för annars kommer det inga inkomster. Men sättet som de förvaltar det som de får liksom från näringslivet ekonomiskt och sen därigenom genom skatterna, det är under all kritik. Det här är ett så dysfunktionellt
offentlig sektor som man ungefär kan hitta. Vad säger du, Risto? Har du någon kommentar till Sverige, jämförelsen mellan Sverige och Finland i det här fallet? Bara det att efter det här finance crisis har Sverige gjort ett mycket bättre jobb än Finland, så det är helt klart att vi var på samma nivå som GDP per capita då, och nu som vi alla vet är vi liksom 20% lägre, så att det har inte gått bra för Finland. Kanske det enda sak som jag kan se i framtiden som kan vara nyttigt för Finland är kanske det att NATO-medlemskap kan också ha en positiv påverkan på Finlands ekonomin. Därför att det finns det här country risk som har blivit ganska stor i Finland, och det skulle vara mindre om vi nu går med. Vad säger du, Tomas? Ja, intressant observation den här sista. Jag hade inte tänkt på det. Men och jag var inte medveten om att Finlands country risk hade gått upp, men jag förstår varför. Så det är en intressant observation. Och sen det sista är att allt är plus och minus. Och Finland har ändå en mycket stor stabilitet inom, och en väldigt bra, skulle jag säga, struktur när det gäller humankapital är väldigt starkt för ekonomin. Och den sociala utvecklingen också. Finland är mycket stabilare än de flesta länder internt. Så att allt är plus och minus. Finland har många styrkor. Det där du sa tidigare, Tomas, jag kommer att tänka på den holländska fotbollsstjärnan eller fotbollsspelaren, senare tränaren Johan Cruyff, som en gång kommenterade den danska fotbollsspelaren Michael Laudrup, som också var en stor stjärna på sitt sätt, men kanske inte nådde de allra högsta topparna i världsfotbollen. Johan Cruyff sa en gång att det här beror på att Michael Laudrup, som kommer från den borgerliga stadsdelen Frederiksberg i Köpenhamn, han saknar the ghetto instinct. Och min fråga här är lite den att, är det så att vi i Norden saknar en ghetto instinct? Är det så att vi lever i välfärdssuckarnas länder? Vi har det lite för bra, och är vi så att säga rustade på rätt sätt för framtiden? Ska vi hoppas på att inte bara demografin drivs av invandrare, den lilla tillväxt vi har i Finland drivs ju av invandring, utan ska vi också hoppas på att inom 10-20 år så är det invandrare som med hjälp av denna ghetto-instinkt på något sätt driver också företag och samhället framåt. Spekulativ fråga. En intressant fråga. Alltså tidigare var det på det sättet att människor som flyttade från Kemi och Lappland till Helsingfors eller Åbo var de som hade det här ghetto-instinkt. Kanske det var då lite på någonting annat, men samma sak. Så att om vi inte har det här liksom flyttning inom Finland där man går upp också socialt och driver mycket hård, då kanske skulle det vara lättast att ta in med folk som ser på Finland som en stor möjlighet att ta framsteg i livet. Vad säger du, Tomas? Jo, alltså jag skulle säga att det svenska näringslivet har den här ghettoinstinkten. De är väldigt drivna. Det är någonting i det här lynnet, i det här folket. Men det svenska näringslivet, de är djärva. De är äventyrliga. De är mycket entreprenöraktiga. Så de har det i viss grad, den här ghettoinstinkten, skulle jag säga. Men sen naturligtvis en stor del av samhället sen, som inte är med i näringslivet, så de har det inte. Och jag skulle säga att den svenska politiska, inte den högsta politiska ledningen, men det svenska offentliga systemet har definitivt inte någon ghettoinstinkt. Någonting mer byråkratiserat måste man leta. Risto, de här scenarierna baserar sig på en tidsaxel på ungefär 3-8 år, det vill säga 2020-talet fram till 2030. Vi vet alla svårigheten i att förutsäga framtiden ens i det egna livet. Men vi har ändå nått fram till ganska precisa BNP-förutsägelser i det här.
trots att framtiden kommer med fötterna före, som Elmer Diktonius en gång skrev. Hur kommer det här sig att man kan göra så precisa BNP-förutsägelser för de här olika fyra axlarna? Det beror på hur man tänker på framtiden. Om man är makroekonomist, då har man modeller och man bara liksom tittar på modeller, och det är bra så länge man fortsätter med samma logik. Men om det finns stora förändringar som kanske vi kommer att se i det här turbulensens tid, då är det helt omöjligt att säga någonting. Men orsaken till att man har dessa indicators, siffror där, är bara att där man börjar tänka på dessa frågor inom företag måste man ha siffror bara att illustrera vad det skulle betyda. Så det är symboliskt. Så kanske bara det. Ja. Om de är symboliska, hur trovärdiga är de så där för oss som är nyfikna på sånt? Alltså de är trovärdiga på det sättet att om logiken i världen är sådant som det beskrivs i det här scenarien, då är det helt trovärdigt. Och så det har vi testat, alltså det fungerar. Men alltså vad är inte möjligt att säga är att just det där att om vi hoppar från en scenario till en annan, så alltså vi kan vara i Nordenscenarier idag och sen någonting händer och sen vi kommer att vara i en annan scenario, så det är omöjligt att förutspå. Vad säger du, Tomas? Jag är helt enig. Det är just det som tillhör den här turbulensens tid. Att det kan mycket snabbt byta plats. Ja, till alla som lyssnar så kan jag säga att här finns ännu lite tid att ställa frågor och kommentarer. Vi har fått in ett par frågor och kommentarer. Risto måste gå så där om cirka 10 minuter, så att om det finns nu frågor som hänger i luften så bör de ställas ganska snabbt. Men om jag nu frågar så här, de nordiska länderna, det går ju ganska bra så där i största allmänhet. Var kommer de att finnas? Var kommer vi att finnas år 2030 enligt ert sätt att se på saken? Jag menar, här kan man ju beakta då både säkerhetspolitiska förändringar, ekonomiska och alla de här elementen som vi har beaktat nu i våra Nordenscenarier, som ni kan studera alltså på Magmas hemsida vidare. Men om jag nu ställer en sån här övergripande fråga, vad tror ni personligen att vi kommer att finnas år 2030? Ska jag börja? Risto, om du börjar kanske. Ja. Okej, jag är en optimist, så jag skulle säga att vi kommer att vara mellan United Nordics och Nordenscenarier. Men alltså vi kommer att vara där mot slutet av den här perioden. Att i början det här liksom är farans år eller turbulensens tid. Men sen tror jag att det här nya ordningen kommer att börja existera, och då skulle jag säga att jag hoppas att vi är någonstans där. Men vet inte, men jag ska säga mellan United Nordics och Nordenscenarier. Betyder det, om jag tolkar det rätt, att det är de närmaste 2-3 åren som blir på något sätt avgörande här för framtiden? Är det en korrekt tolkning? Ja, det är det. Alltså, jag faktiskt tror att man håller på att bygga en ny världsordning inom de närmaste 2-3 åren. Alltså, det finns en bok som beskriver det här, vad hände efter andra världskrigen, som Dean Acheson skrev, Present at the Creation. Och vi är igen present at the creation av en ny världsordning. Så de närmaste 2-3 åren kommer att vara mycket viktiga i det här sammanhanget.
Hur ser du på det, Tomas? Jag ska samtidigt plocka ner en fråga här också från Stefan Brunov. Han frågar hur skulle ett NATO-medlemskap förändra Sverige? Mentalt och på det offentliga planet blir det mindre dysfunktionellt och djärvare på något plan, frågar han samtidigt. Om vi nu tänker då på de närmaste åren som kommer. Och vi utgår från att NATO blir en realitet i Finland och Sverige som det ju ser ut just nu. Och låt mig börja lite med att fortsätta på den föregående frågan. Jag ser inte de närmaste 8 åren som början på något nytt ännu. Jag tror att det kommer ännu att vara en period av dekonstruktion av det gamla. Där det blir mera spänningar och man söker nya lösningar. I min tankevärld så är det mera om 20 år som det nya världen kan börja uppstå. Och det är under de nästa 20 åren som det kan bli väldigt turbulent och spänningsfyllt globalt. Vad baserar du det här antagandet på, om jag får fråga? Bara att titta på vad som händer i världen. Kina vill absolut inta en ledande plats i världen och de håller på att göra det. Men det är inte alla som är eniga med det, så där kommer det att uppstå spänningar. Också internt i Kina vet vi inte. Vi vet inte hur utvecklingen inom Kina går. Alltså det är inte sagt att Xis diktatur kommer att sitta kvar om 10 år. Och det kan påverka väldigt mycket. Och sen har vi Indien, vi har Brasil, vi har många andra länder som nu vill ta en starkare plats i världen. Och det kommer att ta tid innan det liksom skakas ner igen så att man hittar en ny slags världsordning. Det är det som jag baserar det på. Och det här är så djupa krafter att det är inte sånt som man snabbt kan lösa. Det är därför. Sen när det gäller de här 4 fälten så tror jag att om 8 år då så tror jag att vi kommer att vara någorlunda där i mitten. Vi kommer ännu att ha element av alla 4. Och då kommer att vissa förhållanden kommer att vara ganska spänningsfyllda, andra ganska positiva. Så jag tror att vi kan vara där i mitten av det här korset någonstans. Men sen när det gäller det här frågan av Stefan Brunov, NATO och Sverige. Jag tror inte att det påverkar just det här liksom offentliga sektorns dysfunktionalitet. Och jag tror inte att det kommer att göra dem djärvare, de är ren djärva. Och det kommer inte att påverka offentliga sektorns dysfunktionalitet. Där är det något mycket, mycket djupt, det blir svårt att förändra det. Men NATO-medlemskap skulle väl förändra Sverige på det sättet, lite på samma sätt som det förhoppningsvis, eller som det kunde göra för Finland, att vi kommer då att vara med i en mycket större gemenskap, både i Norden, det kan sammansväxas av våra nordiska säkerhetspolitiska linjer och resurser, och sen också globalt så kommer vi att vara med på ett annat plan, så att det kommer att påverka Sverige. Det kommer kanske också att utsätta, precis som när Finland gick med i EU så förändrade det finska samhället väldigt mycket. För plötsligt var man med i Europa och i Bryssel och alla kom tillbaka från Bryssel och drack vin och sånt. Och jag tror att när Sverige går med i NATO så kommer de också att få större del av det svenska regerande systemet och politiska systemet kommer att få en mycket större medvetenhet och insikt om den västliga säkerhetspolitiken. De har varit förutom några väldigt duktiga diplomater så har de varit väldigt avskärmade från det. Och där skulle jag säga att Finland har varit mycket mer integrerat än Sverige. Men det kommer att öppna Sverige säkerhetspolitiskt på ett annat sätt. Och förmodligen så just det här med United Nordic, det kommer nog att förstärka den trenden väldigt mycket. Risto, är det någonting du vill säga? Nej, jag bara började fundera på vad Tomas sa om den här tidtabellen. Jag hoppas att det skulle vara på det sättet som jag beskrev det, att de närmaste 2-3 år, men faktiskt det här kanske lite mer pessimistiska syn som Tomas har kan vara rätt, så måste fundera det. Även så tycker jag att liksom nästa, alltså hur man nu hanterar
kriget i Ukraina och sen hur kan man ta det här västländska alliansen att hantera Kina. Det kommer att äga rum under de närmaste 2-3 åren och då är de här frågorna är mycket viktiga. Just det där att kommer vi att ha ett nytt kalla krig eller kommer vi att fortsätta det här turbulensens tid så ja, jag kanske måste vara lite mer pessimistisk än jag var när jag svarade, men mer optimistisk än vad Tomas är. Så framtiden handlar om en kamp mellan pessimister och optimister, det är det som jag alltid har misstänkt också. En sista fråga till er båda. Jag såg ett program, ägna en timme av mitt liv igår kväll åt att titta på svensk tv. Så ett program som heter Samhällskollaps, det är en ny serie som har startat. I panelen det är ett liksom diskussionsprogram om tänkbara följder av olika katastrofer, och i panelen satt bland annat Carl Bildt och Dagens Nyheters chefredaktör Peter Wolodarski och representanter för olika samhällsbärande institutioner. Och det var ett ganska intressant upplägg på sitt sätt. Det verkar som att Tomas också kanske har sett det, men det handlar igår om en cyberattack som kan lamslå samhället och leda till att människor inte kan betala räkningar, inte kan köpa livsmedel, överhuvudtaget inte få tillgång till allt det som vi dagligdags har tillgång till. Och en av de kommentarer som kom där i slutet av det här programmet fastnade hos mig, och den sades så här att i en krissituation händer alltid saker man aldrig kunnat förutspå. Det vill säga det händer alltid någonting som man aldrig har kunnat förutspå i en krissituation, men kanske också i ett vanligt liv och i ett vanligt samhällsliv. Och om vi nu tänker att vi sedan år 2000 har haft 4 stora globala chocker, börjande med attacken mot World Trade Center 2001, sedan hade vi finanskrisen 2008, sedan hade vi coronapandemin som började 2020 och fortfarande pågår, och sen hade vi då den 4:e chocken, nämligen Rysslands nya attack på Ukraina. Så då ställer jag frågan, vad är det vi inte ser just nu? Vad är det som vi inte kan förutspå just nu som kunde komma på oss? Historiskt sett är det ju epidemier, sjukdomar, krig som är de stora plågorna, farsoterna, vad man nu kallar det. Men vad är det vi borde se just nu som vi kanske inte ser? Risto och Tomas. Ja, alltså en sak som vi har börjat se, men det är en möjlig stagflation, alltså en real ekonomisk kris i Europa. Och det skulle äga rum om man stoppar alla gasexport från Ryssland till Tyskland och Europa. Det skulle vara en stor kris, men det har man redan börjat tänka på. Så kanske vet jag inte vad vi inte kan fundera på, men en sak kanske är det att när man har en krissituation måste man ha liksom nya idéer också. Och Friedman sa att när man har en krissituation då börjar man ta upp ideas that have been lying around. Och det faktiskt är viktigt, och det är just därför man måste ha tänkesmedjorna och funderingar och allt sådär, så att det finns ideas lying around som man kan ta fasta på och börja driva. Men den här ekonomiska krisen är kanske det som jag skulle fundera på. Okej, bra, intressant. Tomas? Jo, det här är just det som jag sysslar med ganska mycket. Och det som vi kan göra, och som vi gör, är att vi kan ta en lista på 20 möjliga extrema katastrofer som kan drabba. Det kan vara allt från solstormar som står ut elektronik till ekonomiska krascher. Men det som vi inte kan säga är egentligen vilken som kommer av de här 20, när den kommer och hur extrem den blir. Vi har varnat för pandemi från mitten av 90-talet faktiskt. Men att ingen tog det på allvar tills det faktiskt hände, och då är vi bara tacksamma att covid-19 var en så mild pandemi. Det är mycket värre där ute. Så att
den här insikten är viktig. Det betyder att det är mycket svårt för oss att planera för ett särskilt fall. Däremot så ser man att om man planerar allmänt för en slags krissituation så kan man ofta använda det för en annan. Och typexempel var Finland, Israel, Sydkorea, Taiwan. De var alla förberedda, de hade ett mycket effektivt totalförsvar. Och de tänkte sig att det kan bli ett militärt angrepp. Men sen när covid kom så betydde det att man hade reservresurser, man hade en organisation, allt som man kunde sätta igång för att hantera något helt annat som en pandemi. Så det är en mycket viktig sak, det här generiska, att om man har förberett sig generellt, samhället generellt för katastrof, så då kan man anpassa det ganska bra till andra sorters katastrofer. Det andra som är viktigt här, och det sa hon också, jag tror det var MSBs överdirektör som sa det här, som du citerar. Hon sa också att det betyder att man måste ha en mycket snabb anpassningsförmåga. Och det här är väldigt viktigt. Och typexempel, jag har aldrig sett en så snabb anpassning som när Finland bestämde sig i praktiken att gå med i NATO. Några timmar efter att Ryssland invaderade Ukraina så hade både presidenten och statsministern meddelat att nu måste vi allvarligt fundera på NATO-medlemskap. Och en vecka senare så satt president Niinistö i Vita huset och talade med president Biden. Och det brukar ju ta ett halvår att få tid med en amerikansk president. Så det här är ett exempel på en extremt snabb anpassning. Men här måste man säga att det verkar som om alla planerna var färdiga just för det här fallet. Så man går ut och håller igång det hela. Medan egentligen den snabba anpassningen vi behöver är att kunna också lika snabbt anpassa oss till saker som vi inte har planerat direkt för. Men där vi har en allmän medvetande och beredskap att tackla det. Jag tror att det där var goda avslutande sista ord här i diskussionen. Det skulle naturligtvis finnas precis hur mycket som helst att diskutera ännu. Men jag tackar er, Risto E.J.Penttilä, VD för Nordic West Office, och Tomas Ries som är docent i säkerhetspolitik och strategiskt tänkande, för era kloka och insiktsfulla ord här idag. Mycket, mycket tacksam för dem. Och jag säger ännu också att våra Nordenscenarier finns att ladda ner på Tankesmedjan Magmas hemsida, och där finns också boken, antologin 30 röster om Norden, som kompletterar på många sätt, kan man säga, dessa Nordenscenarier. Historien känner inget slut. Magmas verksamhet fortsätter med kommande seminarier. Ni får ha en bra dag i övrigt. Tack för er uppmärksamhet. Tack så mycket.